Hej allihopa! Idag är jag på väg till en kille som heter Micke Westlund som bor i Härnösand, ett stenkast här från Kramfors. Jag har aldrig träffat honom förut, men jag vet att han är fruktansvärt bra på det här med bilar. Och jag älskar ju bilar och så älskar jag stories. Så jag tänkte på något sätt försöka koppla ihop de där två, bilar och stories. Så därför tänkte jag att försöka göra en liten serie, kanske flera avsnitt, kanske blir det bara ett, jag vet inte, här på kanalen där jag testar just det där att binda ihop en story med ett intresse om bilar. Så häng med här så åker vi och träffar Micke Westlund i Härnösand. Mitt intresse för bilar ärvde av min morfar. Han var väldigt bilintresserad, körde folkrace, amatörrally, lite sånt där. Så jag var alltid med där. Och sen, jag spenderade alltid helgerna hos dem också. Och då brukade vi alltid sitta och kolla på typ VRC och rallyvurper. Det var en favorit liksom. Så att själva intresset från början kommer ju definitivt ifrån honom. Mitt namn är Mikael Westlund. Jag är 30 år, jag bor i Härnösand och det här är mitt garage. Så min första bil, jag kommer ihåg det faktiskt ganska bra. Det valet och kvalet var mellan en Golf 2 GTI 16-ventilare eller en Audi Coupé. Och jag kommer ihåg att jag vill ha på den tiden en gammal GT Coupé. Men det var lite utanför min budget som 15-16-åring liksom. Så det blev till slut blev det en nyare Audi Coupé B3 då, som jag fortfarande har kvar idag faktiskt. Så att det är väl 14-15 år sedan jag fick den bilen nu, så att det är en sån här bil som den får nog vara min kista till begravningen, antar jag, för den blir nog kvar hela livet. Så som med Audin, då var ju liksom, man var ju 15, liksom 16-17 år gammal, hade ju inga pengar liksom, man gick i skola och grejer, så att så det började ju smått med liksom måla bromsok, sänkfjädrar, liksom klassiska första steget grejer liksom. Och sen då hade jag bestämt mig sen långt innan att när jag kunde och hade chansen, då skulle jag börja bygga om den bilen på riktigt, för att jag hade planer jag ville göra med den redan från början när jag köpte den. Så till slut fick jag ju möjligheten att genomföra mina planer med Audin, och det var en bra punkt att liksom lärde mig otroligt mycket med att bygga bilar med den. Det var första gången jag gjorde ett motorbyte, första gången man designade liksom några egna delar för att få dem att funka och grejer. Så att efter den var klar, kände man ju sig ganska liksom varm i kroppen och peppig liksom. Och så då var ju driftingen var ju någonting som man har sett mycket om, och tyckte det skulle vara jävligt coolt och liksom få börja köra lite grann då, och få känna på liksom och bara ha någonting att göra. Så då måste man ju bygga en driftbil också, så att då var det där saker och ting spårade ur ganska kraftigt, ska jag väl påstå. Så att jag kan på en gång liksom medge att jag bet av mig alldeles för mycket för första gången jag gjorde ett bygge. Och så byggde jag en Volvo 360 med en Saab-motor, och där fick man verkligen lära sig allting och lite till för att få det att funka liksom. Och även fast man var varm i kläderna sen innan, så var det där en helt ny nivå liksom. .360 har vi kört nu i ett par säsonger. Funkar väldigt bra faktiskt. Jag är väldigt nöjd med vad jag lyckas åstadkomma. Så nu har jag ju faktiskt kommit till den punkten att jag vad ska man säga, jag växt ur den, eller vad man ska kalla det. Så jag ville liksom utmana mig själv lite grann igen, samtidigt ta steget upp liksom, på alla sätt jag kunde liksom. Och det för oss i dagsläget då, där vi är
ser bussen bakom mig, vilket ja, ännu en gång bet jag av med alldeles för mycket, men ja, nu är vi här. Bakom mig står någonting som var en gång i tiden en Mitsubishi Space Wagon. Just den här modellen var riktigt lyxig med fyrhjulsdrift och DVD-spelare i taket, varav ingenting finns kvar. Den har nu en Audi 4,2 liters V8 ur typ en Audi A8-ish. BMW 6-växlad diesellåda. E46 fram- och bakvagn med styrvinkelkit. Och sen allting däremellan är custom med plusmeny. Jag står ju där nu. En minibuss är väl kanske inte den ultimata driftplatsformen enligt vissa. Jag håller inte med. Jag tycker att mer bil är bättre bil. Så att jag köpte den största jag kunde hitta inom budget. Nej, men en sportig minibuss har varit någonting som har varit på göra-listan länge faktiskt. Det är någonting vi har skämt om här i garaget sedan flera år tillbaka. Och unika konstiga bilar liksom, det är det bästa som finns liksom, så att när jag visste att jag ville bygga någonting nytt så kunde jag kunde inte motstå liksom chansen att göra det utav en minibuss. Så att helt klart inte värt bekymret, men helt klart värt det ändå liksom. Om man ska använda en minibuss kan man åtminstone använda den sportigaste minibussen man kan hitta liksom. Så att utseendemässigt så gick vi väl mer eller mindre på vad som såg mest aggressivt ut, vilket jag definitivt tycker att Space Wagon, förutom att den har det bästa namnet som finns, Space Wagon, kom igen, så är den klart den mest liksom rektangulära, liksom aggressiva looken på en minibuss. Och sen temat vi har gått med här liksom, det är ju väldigt japanskt inspirerat för att hålla i temat med liksom Mitsubishi och Japan och liksom, så att vi lutar oss starkt in emot mot japansk, vad ska man kalla det, traditionell design liksom. Texten på sidan här. På japanska så står det Hanami Yokoso, vilket översättning på svenska blir lite sådär. Men mer eller mindre betyder välkommen till Blomsterfestivalen. Vilket som ni ser, Blomsterfestivalen är ju liksom kinda temat här, och på japanska är Hanami det ordet som översätts till blomsterfestival, men på japanska så betyder Hanami en specifik blomsterfestival där de samlas för att kolla på när körsbärsträden blommar, vilket också är blommorna vi har längs sidan. Det är liksom körsbärsträd. Ännu en gång väldigt starkt anknuten med japanska liksom temat hela vägen igenom. Nu medan vi spelar in det här, då har vi faktiskt precis varit bara häromdagen varit ute och fått provköra ordentligt för första gången, men när allt är sagt och gjort här, då siktar vi på en 600 djurhäst ungefär med plats för 4. Det är ju varför ha en minibuss som inte hela gänget kan åka med liksom, helt meningslöst.